Hallå gamers, ute välkomna till Smutsen, Resident Evil 7. Och misstänker ju att det är en boss eftersom det är stort område i storage. Vi fyller ju på med massa ammo, vi fyller på med grenade launcher, vi har en flamethrower, vi har lite shotgun ammo håller på att säga. I och med att vi misstänker boss så ska vi köra med tyngre. Så. Länge sedan vi började ha lockpick. Nu kutar vi upp här då. Okej, de är i storage. Mia. Ah, det är ju så jävla uppenbart att det kommer bli en fight här. Fan, fuck minimal. Men jag hade väl ingen kniv på mig. Mm. Zoe? Zoe, I... Not now. We don't have the time. Do you have both ingredients? Ja, jag har det. Okej. What are you doing? En schysst ryggsäck. Hopp. Do I have both ingredients? Självklart. Du födde igår. Så. Hallå, jag hade ingen kniv på mig, men han tog ändå fram en kniv och bara hur iskallt som helst skar upp dem. Hurry and give me the serum ingredients. Right here. There should be enough, right? If we make him fast enough, my father and Lucas aren't far away. He's coming. Daddy's coming. Daddy's coming. Men dödade inte jag honom? Det kommer ju bli kalabalik här. Du bara sitter och softar där. Make the serum. What's next? There's a boat outside. We'll take it through the swamp. But neither of us will get very far without the serum. Hey, one of those is mine. Oh fuck me! Fucking groda kom här. Get some ass back to the house. I will what the fuck? Later. Enough. Ah! Hey, this is getting old, Jack. Ah. Jag såg en stege där. Verkar det vara lättare att röra sig på övervåningen. Man såg lite bättre upp där. Thank you.
Fuck me. Han har ju många ögon som helst. Fan, jag kör. Frågan är om jag hade, tog det för jävla lugnt eller hade helt jävla fucking wrong idea about this fight. Shit, det var ju svårt att röra sig. Undra om han slog ju Tobias jävla som stryk. Om man kan skjuta någonting nu. Fuck, fuck, fuck. Okej. Okay. Game on, you're gonna die, man. You're going to die. I'm gonna shut you in the asshole. I'm gonna shut you in the face. Okej. Oh damn, den här sweep-attacken. This is getting old, Jack. Okay, keep moving around. Nu flyttar vi på oss när han vänds runt. Fuck me, den exploderade. God damn it, helt rätt. Flyttar vi på oss. Oh fuck no. Här vill jag inte vara. Jag tänkte säga det, jag tror jag gör det med fortare än honom. Upp och ner. Jag skjuter ju så, jag siktar så jävla dåligt, så därför är jag lite tveksam när jag tar vissa skott. Oh no. Ner med dig. Katt och råtta leken här, vet du. Jag ser inget. Fuck me! Jag tyckte det gick bättre, klart bättre, klart bättre. Okej, i början här, då ska vi inte stå stilla och försöka skjuta på honom, utan vi drar, vi löper runt på andra sidan. Vi får tänka på, vi har ju... Frågan är om rocket launcher är bra. Pistolen tar ju ändå ut en jävla massa hälsa. Jag har alltid haft svårt på såna jävla bossar som man ska precisionsskytte på. Kasta in mig i väggen där. Så, och sen får jag resa mig upp. Now you're playing against me with my own blood. This is getting old, Jack. Ringer telefonjäveln också.
Fuck. Yes! You took on the blood squad, don't you? It's Mia! Yes! Grymt. Margarita! Vi här inte. Han gjorde ju någon sån här superslime-attack. Nu ska vi klättra upp. Han är hungrig. Kvar. Det är lite det det handlar om. Up and away! Min taktik verkar fungera hyfsat i alla fall. Jag ser inga ögon här någonstans. Upp med det, upp med det. Upp med dig. Hoppa ner. Upp med dig! Nu ramlar vi ner i. Fan också! Jävla ammo-utrymmen här. What the fuck happened now? Dog han nu eller bara brinner det? Fuck yeah! It...
många ögon kvar nu eller? Är någon som ser ett öga? Såg han, den är där. Okej, jag såg ingen mer öga så nu drar jag upp. Det, det måste typ vara ett öga. Don't be scared, I'm fucking shit. Det måste se ett öga. Fuck you man, jag vill skjuta dig men... Okej, där fanns en steg också. Det är bra att veta det till. Håll still, upp med dig, skjut han nu! Dog han? Yeah! Victory! I've seen everything. Ja, det har jag med. Fucking grodfag, frogface. Okej, jag kommer inte bort det eller? Whoa! Whoa! No! Fuck! No! Use the serum on him! You want me to cure him? Yeah, that's real nice, boy! Okay, to run him off. Oi! Whoa! Good! Okej. God. Nu har vi bara en kvar. Den kommer jag använda på Zoe. Kan vi inte komma? Där. First aid, bra. Det var ju en låda där. Åh, ska vi tagit den innan? Vi förstelnar. Come on, man. Okej. Vart är vi nu? Boathouse! Ja, nu lär det vara lugnt ett tag. Uff! I had to use one of them. There's only one left. There's only one left. There can't just be one left. What the hell are we gonna do now? Jaha. Zoe, alltså hon har ju varit för fucking jävla creepy. I'm sorry. I really am. But Zoe will be able to guide the two of us to safety and then I can come back for you. Go. I don't want to hear it. Both of you just go. Mia. Go. Du var så jävla creepy i början av spelet. Don't be ridiculous. You forget. I still have a job to do. Oh,
Du var för jävla creepy i början av spelet. Hade du inte attackerat mig och jag fick sätta en yxa i huvudet på dig, då hade du fått överleva. Men därför föll valet på henne. I'll send help. I send help. Det är ju inte spelet, inte slut än. Vi har ju fortfarande gammelfarmor döda och potentiellt en muterad Zoe. Eller Mia menar jag. Muterad Mia. Thank you. I can't believe you chose me. Mia's no good to anyone right now. But we might make it out of here in one piece. Well, so. I want to know what all this is about. Starting with Mia. Mia came here with Evelyn. That's how it started. Evelyn. The kid. I knew Mia was hiding something. That. There's the boat that Mia came with Evelyn on. Oh, what the? They came on that. Let's go take a look. Det var ju typ värsta fartyget. I gotta know what Mia was up to. What the hell was that? Oh, it's God her. Christ. Evelyn doesn't want us to leave. No! No! Evie! Please! Zoe? Evie! What? Zoe? Zoe! What the fuck? God damn it! Inte en lugn stund i spelet. Mami. Mami. Aha, ska jag spela henne nu? Det var ju jävligt boring. A strange bottle that you found in your pocket of waking up at the Baker estate is probably important. Okej. Okay. Ja, vi har ju en väg att gå. Vi kollar kartan så ser vi att vi är vid Wrecked Ship. Säsong 3. Skitsamma, jag tänker runda av det här nu. Jag säger tack för att ni tittar på mig smutsen och vi syns i kommande avsnitt. Glöm inte att kommentera, tummen upp om ni gillar videon så syns vi. Nu signar jag ut. Game on.